uppgift 4, vad menas med en yttervinkel till en triangel? Det menas att om ni har en triangel här med vinklar y, v, w. Om vi förlänger en av de sidorna här, vi kallar den på R till exempel. R är yttervinkel till triangeln. Och vi förlänger den här sidan. Den där är, kallar S, det är också en yttervinkel. Och förlänger den här sidan. Där är också till exempel T, kan vi kalla som yttervinkel. Gemensamt med dessa är hela tiden sidovinklarna 180 gemensamt där. Och den skulle lika med de motsatta vinklar, alltså T är lika med V, summan av V och W. Yttervinkel R är samman av U och V. Och S är U och W. Det menas med yttervinkel till en triangel.